En kväll jag haft så lustig, men det var också justig, den månaden augusti när kräfterna gått till. Då hade vi en skiva av det mest exklusiva som jag nu ska beskriva för er ifall ni vill. Vi var fyra gamla vänner som ni säkert alla känner. Det var Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Och vi gick och längtade efter riktigt fina goa kräfter. Både Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Vi bestämde att på kräfter ha ett krytkalas. Jönsson höll med glas av brevvinsbas. Och Jonssons koloni som har en tät person skulle festen sen av stapeln på lördagskväll igår. Flaskor fanns i långa banor för det är till svenska svanor att den är bara kräfter på bordet ska ha. Men bland dillens gröna kronor börjar vi snart leta honor på Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Och kräfterna var röda och klorna de var spröda, så det var ingen möda att äta varsitt tjog. Vi satt och resonera och åt och konsumera, så snapsarna blev flera, det kommer jag ihåg. Först i vatten fått i glasen, samfällt sa vi fy för fasen, både Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Varje klo ska ha renat, för det har vi alltid menat, både Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Jansson steg upp gång på gång bakom sitt berg av skal för att hålla tal, men hans balans var skral. Så till slut så blev han sittande i lugn och ro. Men han sa någonting om kräftans vänkrets och om kvällens klo. Det var väldigt kvickt och roligt, så det är nog ganska troligt att vi fortsatte äta, för vi mådde bra. Men då glömdes ritualen, vi åt kräftorna med skalet, både Jönsson och Jansson och Jonsson och jag. Sen fortsatte vi skåla, kulörta lykt och stråla, och Jönsson började skråla på Kalle Skeves vals. Men Jansson tänkte fånen, han ville ta ner månen, den var för långt ifrånen, så det gick inte alls. Sov så sött han sedan sa oss, vi på bord och stolar la oss. Är man trött varje möbel till sängplats är bra. Ingenting oss kunde störa, vi sov på vårt söta öra. Både Jönsson och Jansson och Jonsson.